Tabellen till vänster är den aktuella ställningen i Allsvenskan. Halmstad tvåa före kvällens match. Tabellen till höger visar hur många A-landskamper som finns i varje klubb. Och då räknas även de utländska spelarnas matcher. IFK Göteborg leder stort, inte minst tack vare Thomas Ravelli. Halmstad är bara 12:a i landskampsligan, men har en speciell förmåga att hitta nya, unga spelare. Den här spelaren kostade Halmstad 100 000 kronor, så gott som ingenting på den här nivån. Han är så ny och ung att han får bära utrustning åt de andra, men han har redan gjort mer än man kan begära. Han är ganska typisk för Halmstad bollklubb. Senast klubben vann SM-guld var 1979. Rutger Backe avgjorde i sista omgången och Halmstad med Roy Hodgson som tränare tog guldet en poäng före IFK Göteborg. I år kan det upprepas. Den här gången med en av Hodgsons beundrare som tränare, Tom Prahl. Prahl var aktuell för Halmstad redan för 10 år sedan, men den gången fick ordföranden Stig Nilsson nej. Prahl tvekade att ge sig in i det osäkra livet som elittränare. Där hamnade han sedermera ändå, först i Trelleborg och så sen i fjol i Halmstad. Väl där har han tagit ytterligare ett steg. Jag har definitivt inte varit känd för att vara en tränare som har tagit stora risker, utan tvärtom så har epitet när det gäller mig varit att det är en försiktig man. Han gamblar sällan och tar inte stora risker, men man lär så länge man lever, och det kändes i alla fall här nu efter innan sommaren som att vi måste göra någonting om vi ska hinna ifatt topplaget. För att få ytterligare bakgrund till Halmstads vändning i sommar får vi gå 3,5 år tillbaka i tiden. Då spelade det svenska VM-laget 94 en intern träningsmatch i Varberg. Den tänkta första elvan mötte den övriga VM-truppen och spelare som Håkan Mild och Kenneth Andersson. Utmanarna kompletterades med några Halmstad-spelare plus en kille som det lokala division 3-laget Varberg fick ha med. 17-årige Stefan Selakovic. 10 minuter före slutet fick han göra ett inhopp han aldrig skulle glömma. Plötsligt fick Selakovic möta storspelare som Ravelli och Tern. En oslagbar inspiration inför framtiden. Detta var nog bättre än allt annat. Det tycker jag. Själva innan laddningen, innan matchen, och det gjorde ju sitt med det, tycker jag. Det var en underbar känsla att stå där på flammen. Det kommer jag inte glömma. Nej, jag var mest tyst hela kvällen. Det sa det inte många ord från min mun. Som sagt, man var inte gammal. Och så, sen helt plötsligt bara sitta bredvid de här stjärnorna. Och det var en ovanlig känsla, men det var kul. Selakovic kom till Halmstad i fjol men tog ingen ordinarie plats. I år köptes Mats Liljenberg. Och eftersom Robert Andersson, Peter Fogt och Thomas Stjärna också fanns i klubben kände sig Stefan som nummer 5 bland forwards på försäsongen. Han hade tekniken och snabbheten. Men var han tuff nog för allsvenskan? Tränare Prahl kände till potentialen. Men trots att han gick över till ett tremannaanfall i år fanns ingen plats för Selakovic. Sen köpte plötsligt IFK Göteborg Robert Andersson för 8 miljoner bara 2 dagar före lagens möte i Allsvenskan. Nej, jag visste ingenting förrän som sa det till alla på träningen, så det kom som en chock. Jag kommer ihåg att det sista som vår lagkapten sa innan vi gick ut här, bättre tändvätska kunde inte Göteborg gett oss. Vi tog i hand här att idag ska vi visa att man inte spelar fotboll med pengar. Jag hade 2 möjligheter kan man säga. Dels att spela 4-4-2 med Sakiri då, som kanske hade varit ett naturligt val. Eller att låta en kanske mer oprövad kraft få chansen. Ja, jag kände väl att nervös naturligtvis, men samtidigt som man var väldigt laddad. För det var ju den här riktiga chansen som man fick nu. Så jag kände att det skulle jag ge allt. Ja,
Jag satte det första och tänkte jag att fan vad härligt. Men så fick jag sätta en direkt efter och då tänkte jag nu kan jag bara fortsätta ju. Selakovic genombrott är typiskt för Halmstad. En förening som tappar sina bästa innan de ens är landslagsmän, men som alltid hittar nya talanger. Halmstad kan ta SM-guld i höst, men vill ändå behålla sin småklubbsanda. Ingen får låta framgångar förändra en. Alla uppfostras på samma sätt. Vi som yngst får ju alltid en liten uppfostran av spelarna, de äldre etablerade spelarna. Vi får ju alltid plocka in bollar och ja, göra skitjobbet. Det spelar ingen roll om man har gjort 3 mål mot Göteborg. Nej, det är nästan blir ännu värre efter såna grejer. Då får man mer att göra.